Vi människor gillar enkla segrar. Om vi har en vana som vi upplever fungerar, ja, då vill vi ogärna ändra den. Men ibland ställs vi ändå inför förändring. Vi får en ny chef, nya kollegor eller så står vi inför en nedåtgående trend som måste brytas. Kanske har konkurrenterna hittat smartare sätt att arbeta. Så hur gör vi då för att komma igång och tänka och göra nytt? Vi tar en delseger. Nu ska vi göra ett par experiment. Experiment 1. Du kan välja att helt säkert vinna 200 kronor. Eller så kan du välja 50% chans att vinna 400 kronor. Vad väljer du? Tick, tack, tick, tack. Majoriteten väljer alternativ 1. Att helt säkert vinna 200 kronor. Experiment 2. Du kan välja att helt säkert förlora 200 kronor. Eller så har du en 50-50 chans att behålla alla dina pengar, men du riskerar att förlora 400. Vad väljer du? Majoriteten väljer alternativ 2. En 50-50 chans att behålla sina pengar eller att förlora 400. Men varför väljer vi överhuvudtaget? För själva vägen är alla de här alternativen likvärdiga. Jo, för att vi människor är programmerade att välja det vi upplever som en säker seger och att undvika det vi upplever som en säker förlust. Och det här kan vara bra att ha med sig som ledare. Vad händer med motivationen hos en säljare om den upplever att den inte kan nå sin budget? Vad händer med motivationen hos ett team om vi försökt genomföra flera förändringar och misslyckats med allihop? Vad händer i ett långdraget projekt med projektmedlemmarnas motivation om de inte kan se några framsteg efter flera månader? Det är här vi behöver delsegrar. Så vad räknas då som en bra delseger? Du ska få 3 kriterier. 1. Den räknas som en seger. Det måste ha skrytfaktor. Så här gör vi på mitt jobb. Det ska vara det som ger status hos er organisation. Och segern ska också vara otvetydig. Det betyder att den behöver gå bevisa. Man ska kunna mäta den. Kanske i termer av ökad effektivitet, sänkta kostnader, kundnöjdhet, ökat förtroende bland kommuninvånare. 2. Den ska vara prioriterad. Ni behöver visa hur den här segern hänger ihop med den övergripande strategin. Det kan också vara frestande att se alla de här olika möjligheterna det finns till förbättringar som ledare. Men den som gapar över mycket. 3. En bra delseger ligger nära i tiden. Ju tidigare vi tar segern, desto tidigare vi får en positiv konsekvens som visar att det här fungerar, desto större chans att vi kan upprätthålla engagemanget och prestationen. Sist men inte minst. När ni tagit en delseger, planera för nästa. Om du vill lära dig mer om ledarskap och förändring, gå in på vår ledarportal på astrakan.se. Välkommen!